Nick undan Tom Pettersson, den är kvar för Jonathan Ring. Ännu mera Ring, och den där går till 1-1 för Djurgården som kvitterar efter 47. Sen med handen, och för Ulvestad tar boll och spelare. Ramiton Nilsson får undan Blomberg i ryggen på Karlström, och så kommer det skott från Ring i mål. Djurgården 1, Sundsvall 0. Kujovic har alternativ. Stannar av lite grann. Jonathan Ring, ja då. Han är mästerlig på den positionen. Kontrollerar matchen, men Sam Lundholm hade ju en halvchans där i alla fall att kanske kunna skapa någonting. Här kommer Ring i mål! Jonathan Ring, 3-0. Jakob Une Larsson, små nätta steg verkligen. Nu är han med framåt också, Une Larsson. Nu kan han ta den där bollen och skjuter i mål! Jakob Une Larsson! Ändå vidare mot Karlström. Nu är det Ring som har bollen. Ring går själv. Och Ring skjuter i mål! Jonathan Ring. Och jag vill ta ett kläva framåt så att kommer ställa krav. Oj, den där bollen är fin från Najdarevic in i straffområdet. Det är Ring som är först på bollen och skjuter 1-1 för Djurgården. Han är försvarsspelare briljant också. Det där är en bra boll av Bergkrot, slagen till Jonathan Ring. Ring in i straffområdet. Ring accelererar och Ring gör mål! Aslak Vittri får den här möjligheten för Djurgården. Söker Karlström. Kan Ring vända om och få skottläge? Ja, det kan han! Det är Jonathan Ring som ger Djurgården ledningen. Raditinas ser att det är tre stycken hemmaspelare in i boxen. Erik Berg, en av dem, ska flytta in och i mål av Erik Berg! Det är Sebastian Olsson som sträcker på sig. Nu först får Jonathan Ring bollen ner på kortlinjen. Och då kommer chansen, och då är det 1-0 Djurgården från Fredrik Ulvestad. Kommer att ge Djurgården ett par chanser i slutminuterna här. Jonathan Ring försöker exempelvis, han som låg bakom Djurgårdsmålet förut. Och det där gör förut Djurgården på Buya Turay. Sen Jonathan Ring. Passningar, bra tålamod här i uppbyggnadsspelet. Här då, Ring lyfter in där. Ja, där kommer nicken i mål. Mohamed Buya Turay. Och så 4-6 veckor skulle jag tippa. Det är svårt att säga, det är väldigt individuellt. Den där målen når hela vägen fram till Buya Turay. Buya Turay sätter sitt första mål. Det gör sig om det. 1-2-0. Badji. Ring. Väljer att hålla i. Chilofya finns där. Ring skjuter i mål. 2-1 för Djurgården. Missar passningen Sakur. Ring tar tillbaka bollen. Djurgården väldigt företagsamma här i början. Ring in med bollen. Här kommer Badji i mål! Då är det istället Karlström och Raditinac in. Kadewere. Där kommer skott från Ring i mål! Jonathan Ring 2-0 Djurgården. Men vem? Jon Jönsson springer bort sig igen, och det öppnar upp sig för Karlström som hade skottläge, stämte mot Ring istället. Ring och stöter mål! Tid för Badji som sen får bollen för långt ifrån sig. Djurgården har ändå greppet genom Jonathan Ring. Badji med skott, och vilket skott! Nej, det är inte klokt.